Ja, det stämmer. Vi hjälper då. Så, hjälma och jag, snäll och jag. Busy, leve, busy, when I'm come on with y'all. För det fick en av alla är what it is. Så kan du ja, mycket morgon. I'm fast i kron. Och jag är det, vad är det? Hur är det, man? Och vad är det? Vad är det? Det är uppsatt. Jag får ju få en sådant typ inne. Jag var så det här. Ja, så det blir rutin. Och jag hade kört av det timme. Så jag får det, ja, så. Hör av det timme. Fjäll, hör av, så. Hans mannen är på jammen mån. Sen det bara ska dröst. Slippa fjäll och nu gör när är mat. Sen det på näsen typ. Sen det bara mabba la. Man är med mån. Jag är med mån. Vad är det? Body him off, but my eye out for the him on. Run my lawyer, and then it went on. We are him on, but up to that pop, I point off. Then that's my front back, I sit off. But your stick is back, it's been off. But I see on, the galantis, she can't think off. But like, we saw my side, come off. But that's how they be when I'm tall. I'm not him on, I got some off. We're from my gals, such a little hub, and to my friend, my come on. Enough, yep, gas, the Lord, we're both the philosophy. Come on, and I shit, yeah, and the gals, this shit, if I rock. Head off, the timber, yeah, head off, so. Hey, head off, no. Head off, the timber's nursed. Head off, the timber's nursed. Head off, so. Head off, the timber's own. Head off, the timber oaks. Head off, the timber oish. Head off, so. Say, ah. Head off the timber, fell, head off, so.